Bilden av att de blev så imponerade, mina, mina vänner Göte och Carl Gustav, igår kväll när de såg dem där. Jag har tolkat och satt upp den på konstnärsparen. När det roligaste jag vet jag ska måla, då är det sällan jag får behålla det. Förstår du? Det är det som är det tragiska. Då anser jag att jag ska vara dramatisk och läskig, så jag målar över det med en jävla fjong. Inte så mycket nu som tidigare. Nu är det jättemycket med färg och livets goda och Sorrentunas Pomona har ju kommit i flera versioner som jag känner dragning till. Explosivt att jag vill måla en prinsessa som vänder över av frukt och prinskorv och idioti. Bästa konsten är sittande på muren och aldrig visas. Fast man har ju sagt att man kan ta bort tapeten och filma under tiden. Och sist så har man målningen all right i handen som duk. Men ibland känner jag mig bunden av dem. Det är mest en tavla i sovrummet där som jag inte blir kvitt. Jag har ändrat på himlen fyra gånger. Med blått, olika sorters blåa färger. Väldigt. Jag tycker bara om det. Alltså. Jag har inte gjort något fel. Min bror är en mycket snäll person, men man kallar mig ändå för penselmördaren. Mm.